Och tjej, jag har gått ner 1 kilo. Jag kommer vara jättesnygg för skolstart. Marta, kolla, jag har också gått ner i vikt. Tjej, lång cheerleader, när kommer du att träna oss? Jag vill verkligen bli en cheerleader, det är min dröm. 1, 2, 3, träningen kommer bli så hård idag. Va, seriöst? Vet du, ljusgrön, mitt råd till dig är att du försvinner från innan Diana ser dig. Ja, cheerleaderna kommer komma, du kommer vara död. Ja, nu har du tagit i vatten över huvudet. Lyssna på mig, ni har blivit tränade av de här cheerleaderna och det blir inget bra, så nu tränar vi med mig. Nej. Jag är redan jättesmal. Jag är också liten och smal. Sa hon att vi var tjocka eller? Hörrni, det handlar inte om det. Det handlar om att alla ni vill bli cheerleaders och då behöver ni träna jättemycket. Ska du också ha cheerleaderlag, Johan? Är du en cheerleader? Jag är redo. Wow. Du är ingen varg. Du får göra det lite bättre. 1, 2, 3. Wow. 1, 2, 3. Wow. Hårdare. 1, 2, 3. Wow. 1, 2, 3. Wow. Hörrni, har ni tänkt på vad ni ska på er 1 september? Har ni redan bestämt er? Jag vill ha en kort kjol med blåa linjer typ och en liten topp. Vad tror ni? Är du säker på att du kommer få stanna kvar på skolan om du kommer där? Jag kanske går lite över strecket. Jag vet inte. Jag vill ha en vit blus och sen en knälång grej. Janna, men där kan du gå tillbaka till 2 klassen igen. Vadå då? Janna, ingen klass är så längre. Jag vill typ ha på mig en motorcykeldräkt lite grann. Jag ska chockera alla. Vad tänker ni? Men på riktigt, Lilla, det är inte inne. Lyssna inte på Janna. Du är helt rädd att komma så. Jag kommer som en liten chick. Om bara era mammor kunde höra er nu. Janna, våra mammor är inte här. Grabbar, vi ser att vi mötte en gammal dam som vi hjälpte över vägen. Ja, vi hjälpte henne med lite grejer hem från affären. Ja, vi säger inte att vi har varit på ett café i alla fall nu. Nej, det fattar du väl att vi inte kan. Speciellt inte att vi träffar tjejer där. Mamma har sagt till mig att ljuga är inte bra. Vi säger sanningen istället. Nej, cheerleaderna behöver inte veta någonting. Du säger ingenting, va? Försök inte ens. Om Molly får reda på det här så är jag död. Vi är trötta! Jag hör inte. Kom igen, fortsätt. 1, 2, 3, 4. Säg ingenting. Cheerleaderna tränar här. Nej, det där är inte cheerleaderna. Molly, är hon galen eller? Nu räcker det. Vi har tränat och det räcker nu. Jag svettar. Ja, det känns som att jag har gått ner 5 kilo mer. Jag orkar inte mer. Jag vill träna mer. Jag vill också träna mer. Vi slutar inte än. Kom igen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Molly, vad gör du för något? Du är ingen cheerleader. Jag var ingen cheerleader, men nu är jag en cheerleader. Du gillar ju cheerleader. Molly, om Diana eller de andra ser det så är du död liksom. 1, 2, 3. Vad menar du? Är du en cheerleader? Du tvingade oss att träna. Så det här betyder att vi inte får vara med på hennes cheerleaderslag. Smile, förklara för ditt grönhuvud att vi inte vill ha ljusgröna cheerleaders. Ja, det är bara våra tjejer som är cheerleaders här. Kom igen, förklara. Molly, lugna ner dig. Du är inte Diana, du är Molly. Jag kan till och med göra med läpparna som Diana gör. Att göra sådär med dina läppar betyder inte att du är Diana. Jag kan göra så här med. Bara för att jag inte är som Diana kan jag också vara en cheerleader. Jag började dejta dig för att du är Molly och jag lämnade Diana för att hon är Diana. Om du försöker vara som Diana så kommer jag lämna dig också. Jag orkar inte. Jag bryr mig inte. Då börjar jag dejta Kev. Nu fortsätter vi. Smile, det här är för mycket. Ja, jag ser det. Ska vi säga till Diana? Ja, kom igen. Vi snackar med henne. 1, 2, 3, 4. Molly, kan jag få bli en cheerleaders? Jag är redo, jag lovar. Snälla. Det är inte så lätt att vara en cheerleader. Man måste jobba för det. Kitty, kom tillbaks. Beställer du kläder nu från USA till oss? Jag beställer, men då måste ni gå ner i vikt. Och Kitty, gå tillbaks. Nu tränar vi. Kom igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cheerleaders, cheerleaders. Vi har nyheter. Diana, jag måste få säga någonting. Kom igen. Så nu har vi bestämt oss. Ni har bestämt er. Jag ska gå med en lång solklänning. Smile, försvinn. Jag behöver inga nyheter från dig. Max, Browse. Nej, Diana, du förstår inte. Lyssna på Smile. Det finns ingen kontroll på situationen. Ja, Diana, lyssna. Smile, har Molly lämnat dig, eller? Vad sorgligt.
Nej, hon har inte lämnat mig, men jag tror jag måste lämna henne. Ja, Molly tränar förlorarna där borta. Hon har blivit en cheerleader. Va? Tjejer, skynda! Alltså, de älskar den här Molly. Vart är hon? Där. Kolla vad jag har. Kolla jag mer. Kolla jag mer än det också. Nej killar, vi är tre smala killar. Det är onödigt att mäta muskler. Från och med imorgon möter vi upp klockan 6 här varje morgon. Ja. På våra träningar kan ni fatta vad ni vill. Hurra. Hörrni killar, vi är redan cheerleaders. Jag förstår inte det ljusgrön här. Med pompoms. Är hon en cheerleader? Killar. Tjejer, vart är era pompoms? De får pompoms snart. Snart kommer de vara riktigt snygga. Riktigt snygga! Kitty, du är min bästa. Jag kommer spy. Patrik, snart är jag också en cheerleader. Jag kommer samma dräkt som Molly. Orange, tänk vad coolt. Ja, men du är redan min coola tjej. Coco, ser du? Jag har redan förlorat 5 kilon. Julia, du har gått ner så mycket. Du har redan förlorat 20 centimeter runt midjan. Ja, Coco, jag har gjort mitt bästa för dig. Art, jag känner att jag går ner i vikt med den här träningen. Åh, oh, jag ska kolla nu. Ljug inte. Åh, Art. Hörrni, sluta distrahera oss. Vi måste fortsätta. Bara ta det lugnt, ta det lugnt. Bara ta det lugnt. Hon har mina pompoms. Är hon helt galen eller? Ikväll får ni lägga tidigt, kär. För imorgon så ska vi gå upp tidigt. Hör du där? Ge tillbaka mina pompoms nu. Jag ger tillbaka hennes pompoms nu. Kolla på vad hon har på sig. Har du sytt den där själv eller? Lyssna Diana, du vet att jag hittade de här på trampolinen. Som jag vill ha dem så får jag ta dem. Och den här, de kommer bli mycket coolare än era, det lovar jag. Basketkillar, se något nu! Vi försökte ju. Så tjejer, skriv ner era storlekar så skickar jag efter såna här från USA till er med. Och du kan liksom engelska eller så du kan beställa från USA, är det sant eller? Vill du se smart ut eller? Man behöver inte kunna engelska för att beställa, fattar du väl? Herregud! Ses imorgon, kapten Molly! Är ni galna eller vilken kapten är hon ens? Hon är en inkräktare! Vi bryr oss inte om hon är det eller inte. Det viktigaste är att vi får vara cheerleaders. Ingen kommer ändå veta om hon är en inkräktare. Nej, ingen kommer veta. Det viktigaste av allt är att vi får ha på oss uniform på skolan. Cheerleader-uniform. Ja, oh, Märta kommer flyga. Tjejer, vad ska vi göra för att inte gråta nu? Diana, pick upp dig. Det här kommer bli kaos. Diana, nu kommer vi. Diana kommer börja gråta. Det är ditt grönhuvuds fel, du borde fixa det. Inte min längre, fattar ni inte eller? Så ljusgröningen bestämdes för outshine Diana. Och alla andra cheerleaders. Okej, förlorare, vad är ni för typ av cheerleaders? Vi är coola cheerleaders! Molly kommer inte kunna lära er någonting. Hon är en inkräktare. Hon kommer skratta till er. Alla skrattar åt er för ni tror att ni är cheerleaders. Alla kommer skratta åt er. Är ni rädda eller? Vi kommer ha cheerleaders. Så nu kommer inte ni vara coolast? Nej, ni kommer inte vara coolast. Och jag kommer hitta en basketkillare som är mycket coolare än Patrik i alla fall. Ja visst, skolan börjar snart. Då kan vi ha en tävling i korridoren. Är ni med? Killar, har ni sett hur himla avundsjuka de ja, är eller? Ja, för att ni är fina nu. Tjej, nu räcker det. Jag orkar inte det här någon mer. Ge mig nya kläder. Diana, varför ger du upp? Ge inte upp. Den här ljusgröna, hon har mina pompoms. Fattar ni inte eller? Åh, den här ljusgröna. Smile har alltid haft problem. Varför tog han hit henne? Ja, det mest löjliga är förlorarna. De är så molliga och de ville dansa med henne direkt. Usch, jag blir så trött på dem. Herregud. Det är slut på cheerleadingen, eller hur? Ja, tjejer, vi är färdiga. Åh, vi måste vara cheerleaders. Och visa hur riktiga cheerleaders ska vara. Vi måste tänka ut något. Jag vet inte vad vi ska göra. Diana, kom på något. Du måste komma på något. Tjejer, jag kommer snart, okej? Okay? En minut. Diana, det är slut nu. Vi är
där. De är cheerleaders. Ja, farmor. Nej, jag tänker inte bli sams med Diana. Jag såg hur hon kramade Smile. Det var helt sjukt. Hon var som att det var mot mig. Jag kommer inte bli sams med henne, farmor. Aldrig. Jag såg hur hon kramade Smile. Kev, du måste komma och lugna ner Diana nu. Farmor, jag kommer inte bli sams med henne. Farmor Lucy, han ringer upp snart. Vi behöver hans hjälp. Kev, kom nu. Snälla. Ge mig min telefon. Jag pratar med farmor. Kev, här är din telefon. Bara lyssna. Okej, så Molly, hon tog Dianas pompom. Så nu är inte vi cheerleaders längre. Vem är vi ens när vi inte är cheerleaders? Diana sitter där inne och gråter. Hjälp mig, snälla. Ja, det är tråkigt. Jag kommer säkert inte lyckas. Det är bättre om Smile går dit. Tack, Kev. Jag visste att du skulle komma. Vi är inte cheerleaders mer. Så Kev, kolla här bara. Så Kev, vill du också vara en cheerleader eller? Det finns inga mer pompom. Sån där grön huvud tog alla. Lyssna tjej, jag vet att ni bara fejkar det. Ni gråter aldrig så härligt. Annars sluta. Lyssna Diana, du är cheerkapten. Hur kan hon ha dina pompoms? Lyssna Kev, om du är en riktig hjälte, kan inte du gå och ta tillbaka mina pompoms då? Snälla, ah, det finns ingen annan som står upp för Diana på det sättet. Inte Smile och säkert inte du heller. Kev, snälla, hämta tillbaka hennes pompom. Jag är kille, jag blandar mig inte i tjejdrama. Men Diana, vad är du för kapten? Varför sitter du bara här och gråter istället för att göra något för det? Diana, jag sa ju att Kev inte är din typ. Alls. Ah, han kom bara hit för att påminna dig om att du var kapten. Det är jättekonstigt. Tjejer, jag vet på riktigt inte vad vi ska göra. Jag tror vår cheerleader-karriär är över. På riktigt. Tjejer, kan vi få komma in? Vi sa inte att du fick. Gå och säg grattis till grönhuvud istället. Hon har tagit min plats. Smile, om du aldrig hade tagit henne hit så hade det aldrig varit några problem. Det är ditt fel. Jag hoppas att vi aldrig behöver se dig på skolan igen. Diana, lyssna, du har missförstått. Vi gick på café, va? Och sen såg vi att Molly hade pompomsen och undervisade förlorarna. Diana, jag vet att du är arg på mig, men jag vet hur hon fick tag i pompomsen och dräkten. Men det var inte jag som var inblandad, lovar. Ja, Smile sa till henne att om hon gör som du så kommer han lämna henne. Då sa hon att hon skulle lämna mig och börja dejta Kev. Det här är inte mitt fel. Det är sanningen. Diana, hör du? Det här är Smiles fel. Smile, du har ljugit för mig så många gånger innan. Jag vet inte om jag tror det. Har du några bevis? Alls eller? Bevis? Jag visste att du behövde bevis att jag har tagit tillbaka pompomsen. Mina pompoms, mina älskade pompoms. Diana, du är den riktiga cheerleadern på lägret. Och Molly bara avundsjuk. Jag tycker det är skitdumt. Tack Smile. Tjejer, jag är kapten. Ja, Diana, du är kapten. Och vi är cheerleaders. Ja, vi är cheerleaders. Hör ni, gilla och prenumerera så ses vi. Vi kommer alltid vara nummer ett. Hej då allihopa. Vi ses! Diana, lyssna, han har fel. Vi var på café. Är du galen? Vad menar du? Så du är ingen cheerleader. Ska du tvinga oss till att träna ändå? Och det här betyder att vi inte får vara... Diana kommer gråta nu. Det är ljusgrön, du borde lösa det här. Hon är inte min längre, förstår ni inte? Alltså du förstår inte Diana, ljusgrön.